Hur kommer man in i flygplatsen? Ha? Hur går man in i flygplatsen? Här, ta min kom för mig. Oh shit! Sorry! Det är bättre, det är bättre! Oh! You want anything? Nej, det är inte min motorcykel. Nej, skjut! Jo! Vänta! Någon som vill joina? Ja! Oh. Ha det, Alex! Kan ha mig igenom, nice! Haha, you fucking button on you! Hey! Hey, Jules-2pac är framför oss! Shh! Låt mig köra 70 sen då! Nej, jag vet inte vad polisen är. We need a chopper. Okej, åh, planet! Nej, men det, ser du hur den ligger, eller? Det är lugnt, vi backar! Nej, vi kommer inte hinna! Nej, vi kan fatta, gå in i den, vi tar helikopter! Ah, vänta på mig! Bin. Nej, vänta på mig då! Alex, du är för långsam, vi får hämta upp den någon annanstans. Nej, vi kör upp i Sky, och så landar den i stopp sen. Okej, där är jag. Där var någon. Lex? Ja. Jag är på väg till dem. Vi är ju precis här. Vi är här. Vad har du, en helikopter? Jag tror den hade gett. Hoppa in fort! Lex! Sätt inte in i oss. Fokar, jag blir glad polisen efter dem. Ja! Nej. Kör! Vi har fastnat! Nej! Okej, jag sätter över... Okej, jag sätter waypoint. Okej. Military... Tror du att det är Jules-2pac eller vad heter han, det där stora? Det är han. Så, jag har suttit. Åk till markeringen. Uh-oh, är det han som har den? Ja, han kommer köra in med oss. Ja, jag klickar bara. Kör på, kör. Jag säger Jules. Jag blandar händer. Jag ska kolla bakom. Oh shit, han kommer, han kommer tillbaka. Tryck på L3. Vänta, vi funkar då, för han har svårare då. Han är efter oss. Han kommer rakt mot oss. Jag måste ut på honom. Oh shit, han kommer, han kommer! Yes! REKT! Nej, fy fan! Get so REKT! Get fucking REKT! I know how to do it.